Hej allihopa! Välkomna till så här vloggen. Alltså, vi vet inte. Vi är på Malostan nu. Och det är lite pinsamt att filma, tycker vi. För vi har aldrig gjort det förut. Men i alla fall, då tänkte vi gå in på typ H&M och köpa en väska till Tora. Ja, vi ses då. Hej då! Så nu har vi hittat en väska. Så, här. Så ser den ut. Men, kommer snart. Så då har vi ändrat. Men alltså, vi kommer inte filma jättemycket just denna vlogg. Men vi kommer filma när vi kommer hem och lite sånt. Ja. Och Vi när kanske kommer göra slime på. Och vi kommer fika typ. Ja. Ja. Men Den här videon kanske kommer bli lite längre än de andra, men vi ses snart. vi ses i nästa affär. Nej. Vi har köpt en ansiktsmask. Eller 2. För att vi ska ha en var. Ja. Ett lim var. Ett stort lim. Eller så kan vi visa. Vi visar när vi fikar. Ja. Och nu hade vi tänkt leta efter Eller så kan vi ringa och fråga vad de är. någon raklödegrej. Eller äta något. Vi ses snart. Hej, sorry att vi inte har filmat så mycket. Det är så här lite svårt att hålla på och göra det och så är det dåligt ljud. Men vi kanske kommer leka det sova över efter. Så då kommer ni få... Och vi kommer visa vad vi har köpt. Så vi ses typ då. Eller när vi äter frozen yoghurt. Ja. Så hörni, alltså sorry att vi inte har filmat jättemycket nu. Men det är för under Vi dagen. kommer filma Sen. när vi kommer hem. Men det är så här för det var lite svårare idag att filma. Och vi var lite trötta i benen och sånt. Men det kommer fortsätta en vlogg Vloggen när vi kommer hem. hos mig. Ja. Och där kan vi också visa vad vi köpte. Och kolla. Både vi fick autografer av Bianca. Ingrosso. Ja. Vi hade tur, de var här just idag. Ja, och vi visste inte det. Vi bara, vad står de i klar för? Så vi ställde oss kan. Vi ses när vi kommer hem till mig. Eller vi kommer ses i bilen. Det kommer snabbspolning då. Nej, vi kan filma lite i Agilo-kliniken. Ja. Pappas jobb. Nej, vi glömde att vi skulle filma här inne. Nej, Men- jag glömde inte. Jaha, du kommer inte ihåg. Men varför har du inte sagt det? Här har vi varit ensam hela tiden. Mm. Men jag har precis fått jättemycket elstötar. Ja. Hon har också gjort det. Det är liksom lördag så ingen är här. Ibland. Jag är urlandad. 10% kvar. Jag dör. Snart är vi hemma. Men sen kan vi köpa godis. Sen kan vi göra ett jättestort slime. Sen ska vi bara chilla. Sorry att det är dåligt ljus, men vi sitter ju som sagt i bilen. Hörrni, nu har vi kommit hem och handlat lite godis. Vi köpte såna här som vi tänkte testa. Hon vet inte riktigt vad det är, men jag har smakat dem innan. Men vi tänkte testa dem framför kameran. Det är inte sponsrat. Linda! Här, så här ser de ut. Så här. Och... Det är läskigt för de är så sura. Jag kommer inte klara av detta. 1, 2. Wow! Peter! Nej. Jag håller på att gråta. Nu är den jättegod. Det är typ melon. Detta är blåbär. Det här var mindre sur. Den var mer sur. Inte min. Ni kommer få hänga med när vi gör lite pizza. Och lite slime. Så då hade vi tänkt göra pizza. Ja. Vi har precis gjort ett lyric prank på en i vår klass. Mamma, Sluta. säg hej till kameran. Det där är mamma. Slime! Ändrade planer.
Vi tycker att det är roligare att göra slime än pizza. Så vi kan göra slime. Jag handlade ju en väska, som jag sagt. Och sen handlade vi typ bara slime-saker. Här är en Panduro-påse, men vi handlade inte alls på Panduro. Men vi behövde bara en påse. Vi handlade en sån här äktmassa. Så man kan göra slime-grisgrojs av. Men idag hade vi inte tänkt göra det. Men Någon annan dag gör vi det. skriv i kommentarerna om ni vill att vi ska göra det. Vi 2 Ansiktsmaskar. till och ansiktsmask. Det måste vara det, annars funkar det inte. Oj, vad kallar de det? 2 såna här jättelinjisar. Och vi hade tänkt göra ett jätteslime. Vi köpte tyvärr ingen rakkläder, men det måste jag ha. Det har vi. Exakt. Då sätter vi igång. Eller det man behöver är lim. Där är henne. Hej då, mamma! Puss. Body lotion. Om man vill. Frivilligt alltså. Rakkläder. Det är inte sponsrat som jag sagt. Det är en linsvätska. Jag har sagt lim. Och glitter. Fast det är också frivilligt. Och färg om man vill ha. Ja. Så jag tog bara någon färg nu. Men då kör vi igång. Nu väntar vi. Ja, exakt. Nej, men den är ju slut. Ja, det finns inget kvar. Vi ser ju igenom. Vi har tagit väldigt mycket. Så ungefär. Ser ni alltså? Oh shit, vi kanske är... Så, oj. Kanske var lite mycket. Ser ni? Woo! Jag har rätt. Det var som i små provrör. Vi tar hela detta va? Ja, tror jag. Ja. Oj, shit. Oh my god. För jag bland... Men jag kan inte ha min. Ja, nu är vi tillbaka igen. Så. Här har vi det. Fina slimet. Just det, vi har knappt visat det. Och sorry för denna video. Den blev lite kaputtfärgad. Och det där var också ett fel. Sås. Showaboya! Showaboya! Men skriv om ni vill att vi kan göra något speciellt som men ta mycket av mig, Det bara slank ut. Hörrni, hej då. Vi ses i nästa vlogg. Som antagligen kommer upp snart. Men! Eller vlogg i nästa video. Eller vlogg. Vi vet inte vad det är. Eller jag kom på en idé. Vadå? Som vi kanske ska köra. Slime av Fritz kludd. Varför säger jag häftmassa? Jag säger kludd. Säger du häftmassa eller kludd? Kludd. Ja, exakt. Man säger liksom kludd. Skriv det. Hashtagga kluddfail. Hashtagga kluddfail. Fail. Kluddfail. Säg det 10 gånger fort. Kluddfail. Hejdå!